Hej vänner, välkomna tillbaka. Idag har jag ett kanonbra tips till er. Jag hörde talas om någon som pratade om tankar. Och det var en så himla bra grej. Så jag tänkte, det här måste jag dela med er. Och det är ett litet knep för alla oss som har svårt att få tyst på tankarna ibland. Att det kan vara kanske när man ska sova eller när man ska meditera eller att man bara vill ha lite lugn och ro och liksom koppla av en stund och få tyst på det här maskineriet som hela tiden går på högvarv. Som det gör hos mig i alla fall. Jag vet det är många som har samma situation. Och det var det här en enkel liten grej. Så enkel och så smart att jag nästan blev lite fundersam på varför har inte jag kommit på det själv. Men i alla fall, grejen är att man ska fokusera på mellanrummet mellan tankarna. Listigt va? För även om inte man tänker på det kanske eller ser det framför sig till vardags, så man blundar och försöker se sina tankar, så upplever man dem, eller jag gör i alla fall, jag tror de flesta gör det, upplever de att de kommer i följd. Och då ska man fokusera mellan två tankar. Och när sen tankarna liksom börjar halka in i antingen den ena eller den andra igen, så bara försiktigt så för man tillbaka och säger, nej, håll dig i mellanrummet. Och jag har tränat det här nu ett tag och kört med det. Och det funkar jättebra. Och det fina är att när man får lite övning i det här så kan man, precis som man kan expandera mellanrummen så man får större plats att röra sig på. För från början är det väldigt litet och det är lätt att man halkar in i tankarna igen. Men efterhand som man gör det här till en vana så expanderar mellanrummet. Och så är det lättare att stanna där. Så ju mer man gör det, ju lättare blir det att stanna i mellanrummet mellan tankarna. Visst är det fint? Jättesmart tyckte jag. Så det är mitt tips till er idag. Och jag hoppas att ni har användning för det. Berätta gärna i kommentarsfältet vad ni tycker. Och om ni hittar era mellanrum mellan tankarna. Eller om ni har andra bra tips för att få lite lugn och ro i huvudet ibland. Ha det så fint, så ses vi nästa gång. Hej!